God morgon och välkomna till mitt kök. Jag heter Jonas och idag ska jag laga en av mina absoluta favoriter på sommaren. Och det är fisk i paket, det vill säga vi kommer grilla fisken. Vi kommer ha fantastiska primörer och det här är en rätt som man kan göra till två, man kan göra till tio, till polarna och till familjen. Det är en perfekt rätt och den kan varieras i oändlighet. Vi kommer använda oss av röding som fisk, massa omega-3. Vi kommer ha fantastiska vårprimörer, knipplök, sparris, citron. Och så kommer vi smaka till det här med lite asiatisk touch, med lite soja på slutet för att få en sån härlig umami-känsla. Så det vi kommer börja med är att vika vårt paket av aluminiumsfolie. Nu viker jag själva paketet och sen efter det så kommer vi liksom skiva grönsakerna som vi liksom kommer fylla den här med. Så att man lägger den på grillen så kommer det liksom bara bli grillat och kokt bakat samtidigt. Nu har jag lagt på den här härliga fisken. Den kör vi hel, det är inga problem. Det ligger den på fantastisk sparris, knipplöken är skivad och så potatisen som har förkokt kommer också gå med så att den blir färdig precis samtidigt som de andra grönsakerna. Vi kommer avsluta det här med citron. Och då kommer vi använda en sån här härligt rivjärn. Salt, peppar, lite grann rapsolja är härligt för att den ska liksom få den här mustiga smaken när den ligger på grillen. Och sen kommer vi vika ihop det och så är det bara smack på grillen så är det bara att köra. Så nu har jag packat ihop rödingen och anledningen till att jag gör det här är att jag vill ha en effekt både av grillen men även att den liksom blir bakad i det här paketet. Och nu har jag använt röding enligt receptet, men det här kan vi såklart variera i det oändliga. Nu ska vi göra såsen som vi ska ha till. Och då kommer vi behöva crème fraîche. Vi kommer ha citronsaft som vi kommer hälla i så för att få en härlig syra. Vi kommer att använda soja för att få den här härliga sältan och lite sån asiatisk touch i den här rätten. Och sen avsluta med forellrom. Jäklar vad härligt det luktar. Jag brukar känna på det tjockaste partiet av fisken, det vill säga ryggen. Om det här är mjukt så vet man att den kommer vara färdig helt igenom. Så det vi ska göra nu är att vi ska arrangera det här på ett stort fat, family style, familjemiddag. Tillsammans med såsen som är färdig och så ska vi hacka härlig ramslök och sen lite dill på toppen. Nu hackar jag den här ramslöken som är en av mina absoluta favoriter. Det är inte alltid helt enkelt att få tag i ramslök. Den här har vi hittat på Gotland som är färsk och den river på toppen. Har man inte det så kan man även använda purjolök. Man kan även lägga i hela vitlök och baka in det så får man liksom samma känsla av den här vilda wild garlic som det heter på engelska. Sådär, nu har ni mitt bästa grilltips för sommaren. Röding bakad i folie tillsammans med en sås. Forellsås smaksatt med soja. Receptet hittar ni på mittkök.se och missa inte imorgon, då kommer det ännu fler grilltips. Tack så mycket, ha det bra!